trappor så har vi det verktyget under arkitekturfliken. Verktyget heter stair och bläddrar vi ner så ser vi att det finns flera varianter. Det enklaste sättet att göra en trappa på som vi börjar med, det är den som heter stair by component. Och här kan vi välja olika typer och jag tänker mig att här ska jag göra en U-trappa till exempel. När jag håller över U-trappan så ser vi att jag får en liten förhandsvisning också om vad det ska bli för någonting. Jag trycker på den och innan jag... Jäklar, den har fastnat där, det var typiskt. Så, innan jag placerar ut min trappa så kontrollerar jag Properties-menyn vilka planer den ska gå mellan. Den ska gå mellan plan 1 och 2 här. Den ska ha, hur många steg ska den ha? Ja, det kan vi ställa in här. Om vi expanderar den här menyn och gör den lite större så ser vi att det står 14 steg. 14 steg på den här höjden motsvarar 214 mm i höjd. Det står Actual Riser Height. Vi ställer in så vi får fler steg. Och nu ställer jag in den på 18 och då får jag en mer rimlig trapphöjd. Jag ställer in stegdjupet på 250. Så, som är en ganska lagom, ett ganska lagom stegdjup. Så nu matar jag in de parametrarna i trappan. Alltså hur många steg det ska vara, vilka planer jag ska gå på och vilket stegdjup jag ska ha. Resten är ju liksom sig självt. Nu kan jag placera in min trappa här. Där. Bredden är förinställd 1 meter och vi kör på den. Så. Och så väljer vi finish. Nej, men det... Just när det gäller vad de ska vara så vet jag inte riktigt. Vi får kolla det. Men 1 meter är nog ganska bra utgå från, ja. När vi har gjort en trappa här så ser vi hur den ser ut. Och vi kan vända trappan genom att klicka på den lilla pilen här. Så. I 3D-vyn så kan jag markera min trappa. Se här. Ja, det var inte så lätt här. För den här är liksom i vägen för mina menyer. Ja. Jag kan kolla i 3D-sektionen då. Så, nu ska vi se. Nu får ni på den här vyn. Den här kan jag stå i fel fas kanske. Min trappa är möjligt att den är gjord i tillbyggnad, va? Så att det var därför inte så. Och det blir natten. Highland. Så. Nu ser vi i alla fall våran trappa. Jag får nog justera min section box lite grann här också. Så att jag ser den lite bättre. Så. Här kan vi gömma. Och så kan vi se trappan, hur den ser ut här. Så, det var en lång väg för att kunna titta på den. Ja. Vi ser att den här trappan svänger runt och den har liksom, den går i ett löp kan man kalla den här trappan. Det har inga vilplan. Det skapas räcken automatiskt, men tack vare att trappan är lite snäv här i mitten så kan det bli lite knasigt med de här räckena. Vi ser att de nästan korsar varandra. Men det är okej. Om jag nu skulle vilja uppdatera den här trappan, få den precis som jag vill, så kan jag välja Edit Stair här. Gå tillbaka till den vyn som jag stod i innan. Så. Och här kan jag justera så att jag kan dra i ändan. Då kan jag bestämma hur mycket den ska sticka ut på respektive sida. Jag kan också utöka den i bredd till en viss gräns. Och anledningen till att jag får vara försiktig med det här är att om jag drar för mycket så kommer de här linjerna i den här grundsketchen att korsa varandra. Så jag är lite försiktig med det. Men här kan jag i alla fall få den här att bli så stor som jag vill genom att dra i bilarna. Det är ganska smidigt. Så. Vi kan välja finish på den också. Vi ser att det var så här jag vill ha min trappa. Thank you.
Okej, nästa trappa då. Den som ska vara i andra lägenheten. Vi går till Spare. Vi väljer Spare by Components. Och den här gången så väljer vi en L-trappa. Det är samma sak med inställningarna här i Properties först. Vi ser till att det går från plan 1 till plan 2. Vi ställer in antal steg. Så. Vi ställer in stegdjupet också. Så där. Den här kan vi placera ut. Så där någonting, va? Det är bra. Vi lägger den lite så länge. Så. Jag kan dra i pilarna här. För att få trappan att anpassa sig. Och dra, försök, kom ihåg att inte dra i punkterna här, utan dra i pilarna. Där var faktiskt stopp för den här trappan. Varför blir det så då? Ja, det är så ibland. Det är inte så lätt för den här att veta och anpassa sig till det här väldigt korta avståndet som är här nere. Men vi har förstått grunden i trappen. Vi går till stair och väljer stair by components, kan vi använda de olika. Det finns också spiraltrappor. Om jag nu skulle vilja få den här att bli precis så som jag vill ha den. Då finns det någonting som heter convert här. Vi gör det. Ja. Och sen så kan jag välja någonting som heter edit sketch. Och nu kommer jag in i ett sketchläge här. Ska se om jag kan... Nu kan gå till en planvy som jag ser det lite bättre i, kanske. Sådär, nu ser vi lite bättre, va? Den här kan anpassas. Tar jag bort tre steg här. Så. Vad måste jag göra på andra sidan då, tror vi? Kanske lägga till tre steg. Så. Jag måste också anpassa linjerna. De som är ytterkontur. Så här. Jag måste anpassa mittlinjen. Jag måste anpassa samma på andra sidan. Och sen så vill jag också göra den lite rakare. Så. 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 Någonting kan vi göra med trappan. Vi tittar på den. Finish. Ah, den gnällde och den stack ut där. Det får inte göra, utan allting måste se rätt ut. Så. Så, någonting. Nu fick jag återskapa den här trappan. Då tittar vi igen på plan 1 här. Och ser att den passar ganska bra efter den som vi hade här. Skalan har ju blivit lite annorlunda på den här. Jag har ju ändrat det så att det kan hända att det blir lite skillnad på bredden. Vill jag ändra bredden så går det självklart också bra. Jag markerar min trappa. Väljer Edit Sketch och sen så kan jag putta på de här linjerna. Sådär. Så. Och så väljer vi Finish. Så fort så kan vi anpassa det. Så, det var inte så svårt. Det som vi också kan göra, och det finns ganska mycket mer videos på YouTube, det är att vi kan till exempel ta en rak trappa. Och nu gör jag en som är helt utanför här. Nu väljer jag det absolut enklast, och den som heter Straight. Vi ställer återigen in vilket antal steg jag ska. Hur djupa de ska vara, vilka plan man ska gå mellan och följa på ut. Den här trappan kan jag också nu göra till sketchbase genom att först trycka convert. Sen kan jag välja edit sketch. Så. De här yttersta linjerna, de kan vi faktiskt ta bort om jag vill. Så, jag väljer att plocka bort dem. Jag klickar på den som heter boundary här uppe. Och rita nya. Nu ska jag göra en fräck trappa. Så. Så vi flyttar den här. Så. Och så flyttar vi den. Dit. Sådär. Jag vill anpassa.
mina linjer. Ja. Så. Sådär, och så väljer vi finish. Vi kan titta på den i 3D-vyn. Då har vi 3D-sektionen som vi hade innan. Så kan vi se den trappan som vi gjorde här. Så. Så med hjälp av den här som heter Edit Sketch så kan jag få den här trappan att bli precis så som jag vill. Vi kan välja Edit Stereo. Och vi kan välja Edit Sketch. Sådär. Vi kan få trappan att bli ytterligare en form genom att lägga till ytterligare linjer. Så. Ska vi se här. Så ser vi att då fick vi en trappa som ser ut så. Så med hjälp av Edit Sketch så kan man göra lite hur man vill. Det blir en lite mer avancerad trappa då.